tillsammans. I den här videon tänkte jag göra en två bästa. Alltså en video där jag visar typ mina två bästa foundations, puder, rouge och massa andra sminkprodukter. Jag kommer alltså visa två av mina favoritprodukter ur olika sminkkategorier. Jag tänkte visa upp produkterna i den ordning jag applicerar med ansiktet. Så vi börjar med primers. Och alltså jag vet inte fan om jag tror på primers egentligen. Folk säger ju att primers gör så att sminket håller sig på plats och att det håller hela dagen, eller att det håller längre i alla fall. Och det är, alltså nej, jag använder typ primers för att folk säger att man ska använda primers. Jag tycker inte att det gör någon skillnad egentligen. Så jag typ mest tog bara två. Först har jag en Smashbox Photo Finish Foundation Primer i Light. Och den här står att den ska göra så att foundationen håller sig på plats längre och att den reducerar typ fina linjer och porer och matta ner huden. Och den här formulan är typ som en moisturizer. Alltså det är liksom bara en vit kräm typ. Och det känns bara som en vanlig dagkräm. Och jag tycker inte att den här primern eller någon annan primer gör så att min foundation håller längre faktiskt. Jag märker inte av det i alla fall. Men att den typ mattar ner huden kan jag hålla med om. Och sen typ fine lines och sånt. Nej, jag vet inte. Okej, nej. Sen har jag i alla fall en The Pore Professional. Och den här märker jag väl lite skillnad med. För att den här fyller i porer. Och det är det den är till för. Så att den här gör väl det den ska. Och den här formulan är mycket annorlunda. Mycket mer annorlunda. Den är som silikon typ. Alltså den gör så att huden blir hur mjuk som helst. Och typ den blir typ glidig. Och det känns typ, alltså det känns ju jättebra när man sätter på den på huden. För huden blir helt len. Men alltså det känns typ som att foundationen typ glider runt för att basen man har lagt på är så pass liksom silikonig. Förstår ni vad jag menar? Då känns Smashbox Primer bättre för den gör typ huden lite så här sticky. Förstår ni? Vet inte. Primer är inte min grej i alla fall, men jag tog med två i alla fall. Vi går vidare till något som gör en stor grej, vilket är foundations. Och då har jag faktiskt tagit en flytande foundation och en mineral foundation. För att jag gillar att använda båda två. Men den flytande foundation jag har valt är en från L'Oréal Paris. Och det är deras Infallible Stay Fresh Foundation 24 Hour Fight Makeup Meltdown. Och den här köpte jag för inte så länge sedan. För att jag blev så jäkla irriterad. För jag hittade ingen foundation som höll hela dagen på mitt face. Men den här håller faktiskt längre än de andra foundationsens... Men den här håller faktiskt längre än de andra foundationsarna jag har. Så den här gillar jag och jag tycker att täckningen är väldigt bra också. Och sen den andra foundation jag har är då som sagt en mineral foundation. Och det kommer från Tarte och det är deras Amazonian Clay Full Coverage Airbrush Foundation. Och den här ger verkligen full täckning och jag gillar, eller jag föredrar mineral foundations på sommaren för det känns lättare på huden och det blir inte så här kletigt och kladdigt. Så den här tycker jag är jättebra, den känns väldigt lätt på huden men den ger väldigt bra täckning. Sen har jag två concealers. Varför säger jag att jag har två concealers? Det är liksom en två bästa. Okej. Okay. Sen har jag... Okej. Okay. Först har jag NARS Radiant Creamy Concealer i färgen Vanilla. Och den här är jättebra att täcka rödheter, finnar, blämmor och även under ögonen. Så den här är liksom en concealer som funkar till typ allt. Sen en concealer som jag bara använder för att täcka rödheter och finnar är en från Makeup Forever. Det är deras Full Cover Extreme Camouflage Cream i Waterproof. Så den här håller grymt bra. Så det här är verkligen en favorit i sommar också eftersom man kan typ bada med den och den sitter fortfarande på plats. För puder så har jag ett löspuder och ett fast puder. Det fasta är ett puder från Urban Decay och det är deras D-Slick Mattifying Powder. Och det har jag typ nått botten på lite grann där. Det här är ett jättebra bara transparent puder. Det ger ingen färg vilket jag föredrar. Det bara mattar ner huden och sätter sminket på plats. Och det lösa pudret är också transparent och det kommer från Laura Mercier. Och det är deras Invisible Loose Setting Powder. Och det här pudret är så jäkla lyxigt så att jag vågar typ inte ens använda det. Men det är grymt bra. Alltså det blir som silke på huden typ. Alltså när man tar det så här på handen. Alltså det bara typ smälter in i huden och typ blir som sammet. Alltså det blir så lent. Så det här mattar ner huden och gör den alldeles fantastiskt mjuk och len. Sen har jag två ögonbrynsprodukter från Anastasia. Och Anastasia är lätt mitt favorit ögonprodukt. Ögon...
ögonbrynsproduktsmärke. Först är deras Browies i färgen Caramel. Och den här har ni säkert sett flera gånger. Den har en krämig penna på ena sidan och en spoolie eller borste på andra sidan som man kan borsta ut. Och den här gör det så lätt att fylla i sparse areas på ögonbrynen och yes. Den är väldigt bra. Sen har jag då som sagt en till produkt från Anastasia. Och det här är deras Deep Brow Pomade i färgen blond. Och det här är också en grymt bra produkt i sommar. För att den, alltså när du har satt den här på din ögonbryn, då sitter den där. Du kan bada med den här, du kan svettas sönder med den här, den kommer sitta kvar. Den här är så vattenfast och bulletproof. Så det finns inte. Bronzers. Då har jag ett från Benefit. Det här är Hoola som ni har sett 500 gånger säkert. Har nått botten ganska rejält på det här. Men det här har jag använt väldigt, väldigt länge och still going strong. Det funkar fortfarande jättebra. Det är en jättefin mellanbrun färg som inte är för kall och inte för varm, utan den är precis mitt emellan. Och den blir absolut inte orange eller så. Den ser väldigt naturlig ut. Och sen har jag en bronzer som är snäppet mörkare. Och den här kommer från The Balm. Deras Bahama Mama Bronzer. Och den är som sagt lite mörkare. Den här är också matt, som Hoola också är. Den här får man vara väldigt försiktig med, för den är grymt pigmenterad. Men den är lätt att blanda ut, så det är okej. Rouge eller blushes. Har jag de här. Den första kommer från MAC och det är deras rouge i Peaches. Och det här är deras Sheer Tone Blush, så den är inte så speciellt pigmenterad. Men det föredrar jag, för då kan man liksom bygga upp färgen istället för att man tar på borsten och så blir liksom en rosa fläck på kinden. Då tycker jag att det här är bättre, så man liksom kan jobba upp så att man får den färg man vill ha. Och det är som sagt i Peaches, vilket är en jättefin rosa korallfärg. Och sen har jag då en från Too Faced. Det här är deras Sweethearts Perfect Flush Blush. Wow, ser det bra in. Så här ser den ut. Världens sötaste förpackning, världens finaste färger. Och den här är lite skimmig också, så att man får en fin glow till ansiktet. Och apropå glow så har vi sista produkterna som är highlighters. Och då har jag först en från Mary Luminizer. Det är deras... Nej, vad säger jag? Det är en highlighter från The Balm och den heter Mary Luminizer. Och den här har ni säkert också hört talas om, för det är en väldigt populär highlighter. Och den är så sjukt pigmenterad. Så den här är typ lite läskig att jobba med. För det är en stört pigmenterad highlighter helt enkelt. Men den är väldigt, väldigt fin. Men om man tar med en sån här fanbrush, alltså en sån här tunn borste. Ni förstår säkert vad jag menar. Så blir det väldigt fint. Och sen har jag en lite mildare highlighter från MAC. Det här är deras Mineralize Skin Finish i Soft and Gentle. Så den här är lite... Alltså den här är också väldigt pigmenterad, men den är lite alltså lättare att jobba med, för den är... Hur ska jag förklara det här? Det blir inte lika mäktigt på kinderna, det blir väldigt naturligt istället. Men den är fortfarande väldigt pigmenterad och väldigt, väldigt fin. Så ja, det var då alla produkter jag hade för att visa. Jag kan försöka hitta länkar till alla produkterna och lägga dem i beskrivningen, så ni lättare hittar till dem. Och om ni undrar varför jag inte har satt två bästa mascara och typ ögonskugga och sånt, så är det för att jag använder inte sånt, för att jag har ögonfransförlängning. Så jag kan inte använda mascara, och ögonskugga använder jag inte heller, för att jag suger på ögonskugga, jag passar inte ögonskugga. Och det är inte så bra att använda ögonskugga när man har ögonfransförlängning heller, för då måste man ha sminkborttagning på ögonen och då lossnar fransarna. Så ja, men jag hoppas att ni tittar om den här videon i alla fall, så hörs vi nästa.